har ni något tzatziki-frågor? Varför heter han tzatziki? Bra fråga. Jag har fått det 10 000 gånger. Svaret är, jag vet inte. Jag tror det är som idéer. Alltså jag har fått den så många gånger så att jag har ljugit ihop ett svar. Men jag tror, att ni vet, så här, idéer, det bara kommer. Man vet inte riktigt var det kommer ifrån. Men så tänker jag att tzatziki, har man inte varit i Grekland så vet man att det har någonting med Grekland att göra. Det säger ju en del om hans mamma, att hon döper honom till tzatziki. Alltså, vem av er heter köttbulle Jonsson eller kebab? Så. Det är ovanligt. Så då säger man ju att mamman är lite, och så gillar jag tzatziki och så tycker jag att tzatziki är god. Så jag tror att jag tänkte så, fast jag inte visste att jag tänkte så. Det är det som är så bra med att vara författare. Man behöver inte riktigt veta varför man gör som man gör.